God morgon. Idag är det den 12 december och nu är det lucköppning i Chili Claus julekulor. Julkalendern där varje lucka innehåller godis med chili av varierande vindstyrka. Det är lucka nummer 12 alltså. Ska vi hitta den här? Vad kan den vara? Man kanske inte har någon 12. Där har vi det. Forest fruit, vingummi. Nu var milda. Vi får väl hoppas på bättre tur imorgon. Vi ses imorgon. Hej då.